Du har ju ett väldigt, väldigt bra flying deal. Ja, bra, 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 bra jobb. Vi skulle köra den lite sen. Ja. Inte nu. Jaha. Men den bruten för låter mot ditt fel. Låter mot ditt fel. Ser Johan, inte komma och titta på honom. Nej, jävla svin. Jävla svin. Jävla svin. Men det var kom igen Simon, säkra upp det. Dra ner foten Simon. Dra ner foten Simon. Hur jag vill på den där positionen om man är så fan. Och bara stäcka mig. Skynda dig Simon. Nej, vi har fulla. Ja, han är blå. Akta armen Simon. Rulla ut power och ta ryggen. Rulla ut och ta ryggen. Ta armen, då har du armhålen där. Ta armen så har du den. Ta armen Simon. Bra. Ta armen. Andas Simon. Beredd för ghost Simon. Full rotation Simon i ghosten. Jobba in knä. Ditt vänster knä. Tobias huvud, kom igen. Akta huvudet. Bra. Simon, vad som hände var det här.